Jag uppmuntra dig att göra det. Eh, A nu då. Om vi har en allmän ser ut så här. Ax2 plus bx plus c är lika med noll. Det är det. Men om, om, om b är noll, om b är lika med noll så ser det ut så här. Ax2 c är lika med noll. Du kan bestämma det så länge att C är eh, så länge så att det blir alltså x och till 2 är eh, lika med eh, negativ C. Så, så länge att din, ditt C kommer eh, att få positivt här, den vänsterled kommer att få positiv, här, att få neg positiv då är du okej. Okay. Det är okej. Okay. Till exempel, om jag har ett exempel. Negativ 3 x 2 är lika med negativ 9. Då har jag två negativa, så blir den här lika med 3 så kan jag lösa den med Kvadratrotsmetoden. Se till bara att den här blir positiv hela tiden. Så det spelar ingen roll. Okej, okay? och B. B där nu då. ska ta en annan penna. Så att ni förstår. b, Och Nollproduktsmetoden, det betyder att C är lika med noll, alltså Ax upphöjt del 2 plus Bx är lika med noll. Så att, vi har X där ute, så är Ax plus B är lika med noll. Och då, det spelar ingen roll vad det är A, och vad det är B, så länge C är noll, då kan man lösa den med nollproduktmetoden. Och C, C det sista, det kan du lösa alla Men oftas man kan lösa genom at anwenda den almena formel. Alla som serot sa har, kan du anwenda lösningsformel for men. Eh, so, <coughs> komihog bara. Kwadratrotsmethoden om b e 0 also ni ser ingen x, bara x uphi til 2, o en, en uh, konstant. Eh, Nolproduktmethoden kan ni anwenda ner c 0 nol, also konstanten e nol, Så so, ni ser bara x2 och x. Och sen om ni ser alla, alltså ax2 plus bx plus c, då kan ni använda lösningsformell.